1980 var jag Sveriges bästa videouthyrare. Nu är det 2017. En helt annan värld. Om 3 veckor och 2 dagar så kastar de ut mig från källaren. Jag har inte mer att låna dig. Nej, jag vet. Is this any? Yes. I'm faceless. I heard you got zombie released on Video Invest. It's not for sale. I'll give you 10,000 euros for it. Yes! Yes! Jag känner för att bli full nu. Vi är passionerade människor. Folk är idioter för fan. Är du en negativ person? Jag är en positiv person som ofta blir besviken. Någon har snott min jävla film. Is there a problem with the film? Jag måste berätta en sak för dig. Är du knäpp eller? En del bygger hus. Vi kan ju bygga varandra.